Hej på er och välkomna till en lägenhet med en gnutta dålig stämning. Och vem är det som har skapat den här stämningen? Kan det vara jag? Jag har varit i farten igen. Ni kanske minns för typ så här, jag vet inte när det var, 2 månader sedan. Typ i början av året så råkade jag välta ut en foundation på Karls matta. Som under den perioden som har gått så har jag liksom gjort lite småsaker, typ så här, tappat grejer, spilt grejer, så här, det jävla vanliga. Men nu var det dags för något stort igen, så att, vill du komma och berätta vad det är jag har gjort? Berätta, jag kan visa. Skämskudde. Kan visa vad Lisa har gjort här. Här har vi draperi som ska sitta där uppe, i den där. Och i det här hålet som hon har slitit ner. Men vad, det har inte jag sett ens. Vad är det du som ska vara där uppe? Listen som du slet av, så att den trillar ner. Jag får pröjsa för det. Eller ja, vad tror du? Det är inte problemet. Problemet är bara att jag vet inte hur jag ska få upp den igen. Du måste typ ta hit någon. Ja, precis. Oj, oj, oj. Jag tror att jag har fått nog av mig nu. Det är bara att packa väskan och dra. Är det så? Nej. Jag orkar väl med ett tag till. Ett tag. Det löser sig. Som allt annat. Idag ska jag i alla fall göra en vlogg. Ska vi se här när du slägnar ditt skär? Nej. Kom igen nu. Ska vi plocka idag? Är vi inte så taggade? Ikväll, det som vi alla väntat på, det som jag väntat på, Hammarby spelar. Jag är deras största fan. Du fattar liksom inte. Jag är så taggad, jag har väntat på det här så länge. Ja, det förstår jag väl. Det gör alla. Och alla som inte gör det är ju inte vettiga. Och sen så nu strax ska vi iväg för att möta upp Jesper, en av Janne TV. Så ska vi äta lunch. Värt att nämna, det är den 14 maj och det är klockan är 12.23. Varför är det värt att nämna? För man ska alltid göra det. Då ska jag fixa mitt hår. Akta den här plattången, by the way, den är varm. Ja, säg inte det till mig. Det är du som kommer bränna om det är någon. Kommer säkert bränna... En brännmärk på golvet. Jag behöver försöka mig. Filmar du? We're leaving. Ska yes, äta. We're leaving. Vi har inte så att något, klockan är 1. Vem ser du det? Så därför ska vi äta. Jag syns inte. Måste synas! Vart ska vi ens? Jag vet inte. Någonstans där det finns mat. Vart ska vi möta honom? Jag vet inte. Mycket vi inte vet här i världen. Det är Eurovision ikväll. Första semifinalen. Det ska vi se. Yeah. Vi måste köpa godis och sånt. Ja. Har du förlåtit mig för den där draperi-incidenten? Är vi cool? Ja. En till så att vi får det på bevis. Nu så är vi på väg till Jesper. Jesper och Dean. Janne. To the Janne. Och på vägen dit ska vi ta en geocache. Det är något som vi gör. Geocache, det är skitkul. Men också skäms han lite när vi är i stan. Typ nu här, man kan... Och jävlar, det är hur mycket folk som helst där. Kommer jag här med en kamera. Förra gången jag var här så var vi med Jesper och geocachade. Och de var inte mycket till hjälp alltså. De bara stod upp. Åh, det är så pinsamt. Vad händer? Det är värsta samlingen här. Vi närmar oss catchen, den är alltså där borta, över gatan. Till er som inte vet vad geocaching är så är det typ så här, saker utsatta, eller typ lådor, burkar. Ska man till dem och logga dem att man har varit där, typ skriva sitt namn. Och så finns det olika ledtrådar, det finns olika storlekar, det finns olika terräng, typ. Det är väldigt kortfattat. Nej, vi ska nog över. Nej, jo, vi ska över. 9 meter. 5 meter, 3 meter. Ja, ah, är den inte under då? Ja, hittade den. Vi har en del nu va? Ja, 30 stycken. 30? Ja. Har vi med 30 stycken? Ja. Vi måste skaffa oss liv. Men det här är vårt liv. Nu har vi mätt upp Jesper. Jabba. Hur känns det? Det känns bra. Debuten här i vloggen. Det är stort alltså. Ja, det är stort. Mäktigt alltså. Ah, sjukt mäktigt. Ja, men vi ska nu ta och köpa mat. Har vi kommit fram till nu vad det blir? Ni har ju velat massa. Vad blir det nu? Plocksallad. Plocksallad, så ska vi väl sätta oss någonstans då. Vatten, sol och vindstilla. Ja. Det låter ju fantastiskt. Ja, det är 9 meter. Det är det här goa trädet. Uppe är det blå eller gröna.
Nej, men alltså den vi har sett i träd, det tog ett tag innan vi såg den. Där sitter den. Nej, men sluta nu. Jag har tajta byxor fram. Han löser. Senast var 29 i fjärde, det var ju 15 dagar sedan. Jag har 14 trappsteg kvar till havets botten. Oj, oj, oj. Känner du vad vi kallar här? Ja, visst gör det. Nej, ja, det. Ja. Glöm inte att hålla andan här för den här vattenytan. Va? Hålla andan nu när ni kommer att röka. Varför det? Nej, vatten. Du är idiot. Nej, vadå? Det är verkligen så här som att lämna typ några ungar på lekplatsen liksom, de har kul. Jag är väl inte lika intresserad, men det är väl intressant ändå att kika lite. Här har vi varit redan. Men jag bara håller på. Hör ni eller? Hur går det? Hur går det? Men hur gör man då? Du ska klicka på här. Nej, men du, om du löser det här nu. Ska man bara trycka ner? Nu. Och håll inne. Men vad? Hur många gånger försökte ni? 10. Helt tillräckligt. Helt tillräckligt. Det är så. Hon läser det första försöket. Vi försökte typ 6 gånger. Du är i ditt esse. Riktigt bra vapen faktiskt. Man står ju så här. Ja. Vad gör du? Lyssna på förfärligt här. Jag kan ju tajma den så. Nej, det är liksom... Nej, vänster så. Nej. Underkänd. Ja, det är redan. Vi har varit på museum. Jag har sett det kulturella. Vad tyckte du om Marinmuseet? Det var bra. Ja, jag hoppas på att få se fiskar. Men vi såg en fisk. En såg vi. Vi lovade att vi skulle få se en fisk. Och det fick vi se också. Vi har hållit det vi har lovat. Nu sitter vi ju bara och väntar på att Hammarby ska börja spela. Och det ska bli sjukt. Jag ska få energi. Ja, vi har energi. Ja, Lisa, jag är piggare liksom. Kommer snart här med rörtjugor. Vi kör en liten takeover. Hoppas ni gillar det. Jag bestämde att vi skulle till Marinmuseet. Ja. Så nu är det helt upp. Följ mig så blir det geocaching. Lätt. Ja, ja. Ja, men då så. Ja, det är kul för er. Nej, jag måste köra och ni får sitta och ha kul i bilen. Vi är ett team här. Ja, nu kör vi. Join the team. Ja. Du kan få vara med om vi. Får jag vara med? Ja, var snällt. Annars blir det att Lisa hälsar på mig nästa gång på personen. Ursäkta, ja. Ja. Ja, vi får se. Det är så mycket roligare tillsammans. Det är kul att vara en tredje jul med er, okej? Ja, men alltså jag är lite som eran son då. Jag bara hakar på liksom. Vad vet du? Det är bara du som är ledig när vi är ledig. Ja. Det är därför. Det är därför jag duger. Är det nu vi ska lämna ett meddelande till Anis liksom? Han har ju snott Janne. Det måste ju finnas en koppling va? Ja, det vill vi veta. Du är döter din cykel till Janne. Det är någon han kallar Janne också. Manager Janne tror jag han säger. Kan ni komma från Janne TV? Jag skulle ändå vilja säga att vid det här laget så har vi ändå copyrighted Janne. Så vad händer nu då grabbar? Vad ska vi? Vad ska vi göra? Ska vi? Är det dags för det här geocaching igen? Jajamän. Ska vi catcha? Ja, nu kommer kurvan. Håll in. Det är nu man klipper in från förra gången. Jag krockar med bilen bredvid, man försöker jag rädda kameran istället för min egna bil här. Greckkurvan. Okej, så vad sker? Så tar du ledet. Okej. Ja, det här är oskönt. Ja, men du, det här kan bli jobbigt för mig också. Oj, vad tråkigt. Vi går här. Åh, vad tråkigt. Det är ju en stig här annars. Men... Jag förstår inte riktigt grejen med detta. Förstår du inte längre? Jo, jag fattar ju, men jag förstår liksom inte grejen med det egentligen. Men du tyckte att det var kul nyss. Kul? Ja. Nej, jag har ju sagt att jag aldrig känt mig så vilsen i min egen stad. Nu är det lite mer fascinerande för att vi har en penna. Det var det som nu, var avgörande. Nu, alltså det är så mycket myra här, det är så täckt. Ingen bra outfit för detta. Jag har sett någonting här uppe. Jag har nog inte med det här geocachen att göra. Det är ett hus eller någonting. Kolla. Nu ska vi se hur det går för Janne och Janita här nere. Det kan ju vara så att denna grejen ligger i
den här högen med nerhuggda träd. Och då, Lisa, då kan du få leta. Jag tror vi ska... Ja, vi ska... Alltså, kom ihåg vad ni hörde det först. Jag sa det från början. Titta här. Det var det här huset jag menade från första början. Titta, hur mysigt här. Vi går in och så visar runt här inne. Utsikten. Solnedgången till väst. En samhyte här som vi kan titta och träffas och prata. Kolla på solnedgången. Men jag tänker så här, toalett och sånt, har du det här eller? Ja. Okej. Är det den ölburken där eller? Vart och Lisa vägar? Nej, visste du inte. Ska vi ta bilen och dra eller så får hon chilla här lite? Är det så här långt bort? Det känns inte som det ska vara så här långt bort. Ah, det var taggbuskar här. Ah. Skit i det här nu. Ja, men vi tar någon annan. Det ser jättekonstigt ut, det är så långt. Det, ja, det ser skevt ut, men... The reality här. Ja. Nej, men nu kan vi detta, va? Ja, nu... Det är det vi inte kan. Nej, men vi skiter den här nu. Vi går. Ska jag in här? Alltså, vi ska ju upp där. Nej, vi ska absolut inte upp där. Vi följer lite. Ja, som sagt, vi gav ju upp den förra. Vi har nu siktat in oss på en ny kart. Ska vi upp här? Är du säker på det? Vi hörs, Lisa. Jag tror du har gått fel, för jag tror den ligger här nere. Som jag sa. Aj! Ah. Alltså, vad har jag gett mig in på? Det är 0 meter här. Jag hittade! Ja. Det är så... Jag är så bra på det här. Jag har pennan. Ja, det är några som har loggat här. Det var jättelänge sedan de var här ju. Lisa, jag behöver inte ens dig för jag har en egen penna här. 14:e. Jag vet inte vad hon gjorde i morse. Flet ner hela trapper, alltså hela stången. Och ligger på golvet. Lisa. Dina skor. Jag finns här för dig. Finns i chatten. Nu ska vi köpa, vad ska vi, godis? Chips, vad ska vi ha? Nej, vi ska godis. Ska vi godis? Det låter bra. Välj en läsk. Men om jag väljer så blir det Coca-Cola. Nej. Nej, men nej, vad är det där för inte? Den skulle. Nej, det där ska jag inte ha. Allt är mitt fel. You need sugar. Sugar heter det. Sugar. Men ta vanlig mals. Ja, den duger ändå. Okej, så vad händer? Det som händer är att vi har handlat godis, chips, läsk. Allt. Vi beställer pizza nu. Och om 5 minuter börjar Hammarby Östersund. Sen har vi nog allt vi behöver för den här kvällen, va? Fotboll, fotboll, pizza, godis, chips, Pepsi. Var har jag hamnat? Nej, jag kommer. Kom igen, Bayern! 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 Pizza Janne. Oj, vad rått. Såja! Ja, men ja. Oj. Efter fotbollen så fick Lisa välja. Det är det vi sätter på det bra grejen. Jag fattar inte grejen med Eurovision egentligen. Men det är så bra. Ja, när Sverige är med. Men nu tittar vi när Sverige inte ens är med. Ja. Man vill ju veta vilka de andra är. Och så här. Vilka som är den konkurrent, största konkurrenten. Vi fick fotboll, så vi får ge det detta. Det värsta jag har. Det är en bil. Nej, alltså, det här kan ni inte lyssna på. Det var inte bra alltså. Har du någon som du gillar än? Nej. Inte det. Jag gillar Belgien. Han var bra. Tyckte jag. Den ska jag lägga till på Spotify. Sen så får man ju se. Förhoppningsvis så är det väl fler bra på torsdag. Tänker jag. Men det hoppas jag verkligen. Okej, hörni. Nu är klockan typ... Vad var den? Typ... Ja, 12:15 och det är dags att gå och lägga sig. Och jag är faktiskt så besviken på första semifinalen av Eurovision. Alltså, det var inga bra låtar. Förutom Belgien. Och Belgien gick inte vidare.
Alltså var 17? Jag fattar inte. Jag blir triggad. Jag tänkte i alla fall ta avsluta den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt att det varit kul att följa med idag. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!